Rättegången mot den 42-åriga kvinnan Johanna Möller och hennes tidigare pojkvän Mohammad Rajabi är över efter 20 förhandlingsdagar. Åtalet mot Johanna Möller omfattar bland annat två mord på maken Aki Pasila och pappan Göran, liksom mordförsök på mamman. På onsdagsmorgonen den 28 juni slog tingsrätten fast att det har presenterats övertygande bevisning för att Möller och Rajabi är skyldiga Mohammad Rajabi har åtalats för mord på Johanna Möllers pappa Göran och mordförsök på Arboga kvinnans mamma. Han har också erkänt att det var han som smög in i sommarstugan och utförde attacken. Han har också pekat ut Arboga kvinnan som den som övertalade honom, skjutsade honom till platsen och gav honom kniven. Rätten slår fast att det finns övertygande bevisning för att arboga kvinnan Johanna Möller är skyldig till mord, mordförsök, anstiftan till mord, stämpling till mord samt en rad mindre allvarliga brott. Även hennes tidigare sambo Mohammad Rajabi är skyldig till mord och mordförsök.